Most I learned was that it's where the Talanah took their prisoners. Somewhere far to the west near Thornmarsh, the Lowland clan's capital. He set out to find it not long after. On his own? I tried to warn him, but he was ser ut som en stor yoghurt. Ja, så det jag gör nu är att jag ska köra ett uppdrag som jag tror går ut på att, ja, det märks väl, men oj, förlåt, min näsa. Det går väl ut på att Aloy ska hitta eller hjälpa hon tjejen som ser ut som en samurai Talanah att hitta en som heter Amadis. Så det är där det går ut på. Och hon har ju typ, ja, en crush på honom. Larvigt, men ja, det är som det är. Ja, se. Did Amadis say anything about why he was heading to the rot? Afraid not. He was a man of few words. Han var väl Sounds like rutten. him. Did he look okay to you? More or less. He seemed shaken when we learned the tunnel had collapsed behind us. But then again, so was everyone around here. Alltså hans röst, jag orkar inte höra mer om honom. Hans äckliga röst. Thanks, Raggart. This has been helpful. Hope you find him. Alltså, Okay, creepy. I'll head for Thornmarsh. Meet me there. Hold on. What? You're willing to go to the ends of Tanakh territory to find this guy. No hesitation. Of course, he's one man alone in the Forbidden West. I'm just worried about him. I think it's more Just than that. worried. Mhm. I'll meet you near the lowland capital. Then you're going to tell me who Amadis really is. Fine, I'll lay low, north of the village. See you there. Mhm. We all know what that is. Love is in the air. En äcklig They gubbe. have to send a message back to Chain Scrape. Bet everyone's gonna hear about this. Jaha. Och gryta. Jaha. Då ska vi se vart jag ska. Nu har jag inte ens aktiverat uppdraget. Det är så typiskt mig. Pharaoh's Tomb. Fy. Det uppdraget är... Usch. Äckligt. Då ska vi se. Vart är... Här... Där. Need to know. For Mars. Och det är 3007 steg dit. Då vill jag verkligen ha en shortcut. Alltså det är ju jättelångt dit. Fasiken. Visste inte jag att det var så där långt. Fy vad störigt. Det närmaste är Falls Edge. Där har jag varit i alla fall. Okej. Då är det dit vi åker. Travel. Yes, fast travel. American Express. Ja, jag är trött idag. Eller jag sov inte så länge som jag hade tänkt. Jag vet inte hur många timmar jag sov. Jag måste ha sovit typ 6 timmar kanske. 5-6 timmar tror jag. Men det är okej. Man börjar bli lite seg så här på kvällen. Då ska vi se. Nu är jag i Falls Edge. Ser ut som att en ny quest har öppnat. Men fy vad ni pratar. Ja, ni och era 10. Vän 10. Ja, men den ska jag inte kolla in nu. Utan jag tänkte jag skulle till Thornmarsh. Och det är väldigt långt till Thornmarsh. Så jag hade inte planerat att springa hela vägen dit. Så jag gör så. This must be Falls Edge. Well, Supply here. taking flight. Oj, ett träd i vägen. Jag flyger dit. Då ska vi se. Det går betydligt snabbare. Vilket tjat om Faros grav. Jag bryr mig inte om hans larviga grav. Okay. Falls Edge behind me. Just gotta head west until I reach the coast. And the Quen Ferry. Ja, men herregud. Jaha. Nu förstår jag varför. Det var för att det var tydligen en del av det uppdraget att man skulle till Falls Edge. Ja, okej. Ja.
Eller alltså jag bryr mig inte så mycket nu. För det andra uppdraget, Pharaoh's Tomb, det är ju main story. Och den main storyn har jag redan klarat ut 2 gånger. Så nu, det här är min 3:e playthrough. Och den kör jag på den lättaste svårighetsgraden, story då. Och nu fokuserar jag bara på mest... Eller jag kör ju lite storyuppdrag då, obviously. Men jag kör främst sidouppdrag och så. Och det är mer för att få in snabba Champions tokens. Och det är för att jag ska köpa New Game Plus grejer. Som jag inte fick tag på min förra playthrough. För den var ju på ultra hard. Och sidouppdragen var skitsvåra på ultra hard. Så jag kör dem på det lättaste bara för att grinda igenom lite snabbt så här. Det går betydligt snabbare med den här Birdin, eller Sunwing heter det, men ja. Nu är jag snart. Oh, en drone. Ska man ta dronen också eller ska man skippa den? Var är den ens? Då måste jag se vart den är. Nu blir jag faktiskt genuint nyfiken. Och frågan är ju då vart jag måste ställa mig då. Alltså det känns ju som att den är väldigt långt ner. Oh. Jag tryckte på fel knapp. Det är sånt som händer när man inte har sovit så mycket. Undrar om jag kan få tag på den. No, I could not. Men hur gör jag där då? Ja, det är dit upp jag ska, tror jag. Okej. Var det här ett fågelbo eller vad fasiken? Jaha, det är hit jag ska. Till ett annat fågelbo. Okej. Jaha, jag kunde stå där borta också. Okej. Ja, då får jag väl vänta tills den kommer hit då. Vilket konstigt ställe att stå på. Men det är inte som det brukar vara. Så. Nej, för normalt sett när man tar sådana här survey drones så brukar det vara typ om på byggnader och sånt. Jag hatar också trampa i röda saker. Ja, men vad är min fågel nu då? Birdie! Men, jaha, så. Jag tycker det är coolt när hon flyger på en fågel så här. Det påminner om Daenerys Targaryen. Då ska vi se vilken riktning vi ska här då. Jag var ju nästan i Thornmarsh, men då så. Kanske jag kunde ha gått hela vägen med skitsamma. Aha. Jag ska inte till Thornmarsh. Aha, nej okej. Ska vi göra en James Bond drop-off här? Woo! James Bond. Då ska vi se, var är hon då? Va? Ofta de gömmer sig där borta. Så shady. Not creepy at all, men okej. Står där och hänger. Fy. Så. Thornmarsh. Quite a sight, isn't it? Never thought I'd find myself this deep in Talanah territory. Have you run into any trouble? I've been keeping my head down. Had to duck into the swamps a couple of times to avoid Talanah patrols. Well, I'm here now, so spill it. Who is Amatis, really? We met out in the wilds, after I was wounded on a hunt. He healed me, then helped me put a stop to a hunter-killer machine that was threatening a nearby village. At first, he thought I was just another hunter from the lodge who only cared about the biggest machine trophy. And I thought he was just a grouchy hermit living in the woods. But then he trusted me with the truth, told me how the Red Raids took everything from Oh, I see where me. this one's Side of going. him, I don't know. Oh, Changed things. det där känner man ju igen. You love him.
don't you? I think I might, yeah. Then why did you part ways? When he told me how he failed to save the woman from his past, I told him how I made peace with my still father clinging on to his he realized ex. he needed to do the same Den där känner man igen. on his own. Wait. When we searched that Red Raid's battlefield together, you said he'd lost someone close to him there. I thought you meant a fellow soldier. She was. Women aren't allowed to serve in the Karja army, but And you Nessa think disguised she's herself so just she could. a friend. Amadis kept her secret. When he left to come out west, he promised he'd send word that he was all right, but his letter never came. So you set out to find him. And when we do, I'll have words for him for leading us on this wild goose chase. But it was your choice. Kind of understand now. Amadis thought I Nessa mean, died on the battlefield. But when he learned Amadis that bryr the sig egentligen prisoners inte om back west henne. were going, Alltså som mest som en vän liksom. Så han bryr sig inte om att hon letar efter I did honom some scouting egentligen. while I was waiting. I think I might have Så, och det found var ju a way. hennes val att jaga honom så. Men jag kan förstå henne, jag kan relatera till det liksom. Det kan nog många. Do you think Nessa might still be alive? Ensidig doubt it. attraktion. Any Karja prisoners from the Red Raids would have been killed or returned home by now. Så jag känner verkligen med henne. I think he just needs to know. Need to know. Men egentligen är det ju hon som också... Hon vill ju veta var han är och... Ja. Jag har ju spelat det här uppdraget en gång förut. Och ja. It hit me in the feels kan jag säga. Men jag gillar ändå att de har sådana uppdrag som är relatable. Vissa saker förändras aldrig. Jaha, en fälla. Coolt. Over here, you flaming hunk of scrap. That's him. Dismantle. That Fireclaw's right on his heels. He's no match for it alone. Come on. Jag fick bara 3 metal shards. Okej. We've got your back. What the fuck är det där? Purgewater ammo Not couldn't hold now. it. Fireclaw. Weak against frost? Ja. Ja, den har redan en mental state. Jaha, men då sånt var det ingen idé. Då kan jag lika gärna spränga den. Som sagt, det är väldigt lätt på story difficulty. Jaha, är han här nu redan? Oj, det var många fällor. What a trapper. Åh gud, en sån kille kan man inte lita på. Så sätter upp fällor både för monster och för tjejer. Men coolt, jag har aldrig sett en plasmafälla förut. Jag vet att jag har spelat det här en gång förut, men jag minns inte att jag såg den här då. Plasma tripped wire, det är coolt. Och fick jag glow blast också, shit vad coolt. Det är därför jag gör det. Man får ju resources. Nice. Här är jag bara lootar. Orkar inte ta allt. Fy. Han ser jättetunt ut. Yeah, You're as fierce a fighter as ever. and you're still adept with your traps. Det där känner man igen. He's such a flirt. Jaha. Men så är han bara vänlig. Då ska vi se. Talk to Amadis. Talanah, You were supposed to let me know you were okay. I was going to send the message right after I crossed into the desert with an Oseram caravan. Right. But when it became clear that the tunnel had collapsed behind us, I figured the only thing I could do was press on. Seeing as you found a way out here, however, clearly I was wrong. I'm sorry. The last thing I wanted was to worry you. Jag trodde du... Fy, vilka äckliga ögon hon hade. So, you must be Amadis. And you must be Aloy. Talanah's told me a lot about you. And I guess you must know about me. A little. Så han vet om att hon är kär i honom. Ändå så... A clue. He's leading her Or a shred on. of one. Anything about Nessa's fate. So he's leading Maybe she her died on on. the battlefield. Or maybe she wasted away in that prison. Either way, I have to know. I need to know. Hur många gånger ska du säga need to know i det här uppdraget?
Talanah told me about you and Nessa during the Red Raids. That you kept her secret. We were both assigned to the Southern Spear Division. Our orders were to push into Tanakh territory through the tunnel. Alltså en kille som stirrar så där kan man inte lita på. Han ser helt psycho ut. Fy vilka äckliga ögon. We both saw the raids for what they were. And the two of you grew close? We did what we could to protect innocent lives. It felt like we were the only ones who objected to the slaughter. And yes, we were close. Until the Battle of the Burning Blooms. Oh. What happened at the Battle of the Burning Blooms? I had intel that the Tanakh forces were greater than we had anticipated. I tried to convince my commander to halt the attack. He was a drunken lout. And when I threatened to reveal his incompetence to Karja High Command, he pulled a knife on me. So I killed him. In self-defense. It was still murder. I was condemned, but I thought at least I could still save Nessa. I was too late. By the time I got to the battle, the fields were already burning. Our soldiers slaughtered or missing. What's more, the commander I had killed was from a powerful noble house. They put a bounty on my head. I've been on the run ever since. But the Red Raids are long over. Sun King Avad would pardon you if he knew... The Sun King can't help me. A pardon from Avad won't stop bounty hunters eager to claim their prize. Jag är inte ett dugg investerad I hans öde, om jag ska vara ärlig. So, you and Talanah, sounds like the two of you had an adventure out in the wilds. Clawstriders, a hunter-killer, mercenaries, a shell snapper. Så They subtilt. could get their way. A scruffy hermit in the woods certainly tried. That was foolish of him, in hindsight. Okej. Det där var lite weird. Men hans ögon, fy vad stämmer på hans ögon. Skitsamma. Well, we're here now. So let's head to the rot. I can't ask you to come with me. I feel bad enough you've come this far. I didn't come all this way. Och nu to save försöker you han bli now. av med henne typ. We'll see this through together. I know better than to try to talk you out of it. Come then. The rot's not far. But, oh, I love the attention. The rot's Oh, along well. the shore, but we'll have to stick to the woods to avoid being seen. How did you find it? Jag I skojar. overheard a Tanakh patrol from the nearby Jag måste village skjuta talking about honom. it. Figured it out from there. What were you gonna do if we hadn't found I you? Take it on arslet. alone? I only need to question one guard. Figured I'd grab someone when they're by themselves. Alltså jag orkar inte. None of us. We're getting close. Just a little Så further. vi ska typ föra med honom på ett uppdrag att rädda den tjejen som han simpar för. Alltså det här är så... Jag tycker så synd om Talanah. Hon är så kär I honom att hon inte ser. The rot. Those are Regala's rebels. They're waging civil war against the rest of the Tanakh. They must have taken over the prison. Then they would have killed any of the guards. They were my last hope of finding out if Nessa was there. Maybe not. There might still be some clue inside. Even after all this time? Aloy can see much more than you or I. And let's do it. Any scrap of hope is better than nothing. We'll have to find another way in. The front gate looks impenetrable. And there's no way we're scaling those walls. You two stay here. I'll see if I can find another way in and get that gate open. I should check around the sides. Might be a way in from the water. Ska vi se. En fågel. Ja. Bye. Pelikan. Jaha. Ja, men nu såg jag ju den så jag behöver inte det där tipset. Då ska vi se, hur var det man gick in här nu igen? Det var ett tag sedan jag gjorde det. Hör lite röster. Kan man kanske gå in här någonstans? Ja, här är ju vatten, men jag för mig att man gick in från vattnet, men jag är inte säker.
det var ju ett par månader sedan jag gjorde det här. Ska vi se. Ja. Gotta get to the main gate to let Talanah into Madison. Jag minns att jag tyckte det här var svårt på Easy. Eller utmanande, men det var min första playthrough. Så. Ja, men det här är ju lättare svårighetsgrad. Wow, okej. Okay. Bye! Might be a good time to let Talanah into Madison. Varför det? Jag klarar det här själv. There's a body. Could be a trap. Movement. There. Go then. One down. If I can get the main gate open, Talanah and Amadis can help me clear out the rest of this place. Jag ser. Fy, det är den där som är Big Boss Man, kanske. Rebel Champion. Fy, jag har så lust att bara spränga dem här. Blaze Container, kan jag nå den härifrån? Från buskaget. Ja, det var det. Det var en liten myra. Jag vet, jag kan inte låta bli. Det där var kul. Jaha. Nu ser de mig. Oops. Wow! Okej. Det var nära att jag tar bort den där. Eller vad heter det? Sprängde tunnan. Okej. Då ska vi se. Vart är porten nu då? Som jag ska öppna. Jaha, jag måste fortsätta. Är det någon som springer efter mig eller? We need to make haste. Och fy. Den där såg inte mig ens. This is where we search for them. Let's find her. This one take off. Vad är det där för folk? Talanah prisoner. Aha. Where are you? Hey, where are you? Call it out. Check around. De tror att de kan fånga mig. Det kan de inte. Kan vara bra att hålla lite track på fienderna. Ifall att. Ska vi se. Larvi. Jag har lust att döda honom bara för att. Han är ful. Jag minns inte vilken väg man skulle gå. Det kan vara så att det gick fel väg nu, men jag är osäker. Jag måste faktiskt kolla på kartan. Ja, just det. Jo, jag måste gå där. Det var jag tror jag gick en omväg. Okej. Så. Men då måste jag gå förbi där han står. Vad jobbigt det här är. Jag är så här. There they are. Nu får jag döda honom. Jaha. Jag vet. Okej. Nu blir jag sprängd. Ska vi se. Too bad for you. Bye. Så. Jag behöver mina vänner här. Gate's open. Let's go. Wow. Okej.
Ja, det är ju inte så jättesvårt på story. Okej. Bara... Okej, fy vad äcklig. Shit, jaha, han hade ett vapen. Och eld, ja. Ja. Det får brinna lite. Va? Vad snackar hon om? För inte den där äckliga. Nu ska vi se vart resten är. Det är... Det är bra. Kom hit. Eller ska jag headshotta? That's all of them. Okej. Bye. Bye. Äckligt. Jaha, jag fick inte ens sluta. Okej. That device is gonna call a machine. Han tryck säkert på den. But of course. Vad är det? Lapras. Oj. Han som kastar massa stenar. Just det, var därför jag tyckte det här var svårt. En Tidripper. Vad är den svag mot då? Frost och chock. Oh god. Perfecto. Så vi kan avsluta det här snabbt. Jaha, så snabbt gick det. Det är så lätt på den här svårighetsgraden. Oh, vad är det där för något? Purge water pouch. Men jag vill ju luta. Så. Intressant. Okej. Ja, det var där då. Då... Varför är han? Okej. Oh my god! Han fick ett hål. Va? Det ser ut som han fick ett hål i kalsongen. Fy! Oh my god, fy vad pinsamt. För honom. Okej, jag skrattar mer än vad jag kanske skulle göra. Eller borde göra, men då ska vi se. Ooh, prisoners. Det var de jag såg förut. Here. Door's locked, but that last rebel had a key on him. Och det är massa Talanah. Freed by Karja. Have we not been humiliated enough? It's not their fault you were locked up in your own prison. I'm looking for information about a Karja soldier. She might have been a prisoner here 5 years back. Her name was Nessa. The Karja Nessa was here. I killed her myself. Nessa. I'll handle this. Go secure the grounds. Hon har blivit en Talanah. It's you, isn't it? Nessa, how? It's Why? Rataka. Let me get this straight. You were Nessa. You were brought here as a prisoner during the Red Raids and then became Talanah? The Karja forbid women from military service. I lived my life pretending, ashamed of who I really was. But the Som en Talanah trans. measure a soldier only by their strength and resolve. So I took my place among them. Jag kan förstå henne faktiskt. Rataka, I've mourned you for 5 years. Why didn't you let me know you were alive? I had a new life. I wasn't going there. She was never in love with him. Amatis.
I guess. So if you became Talanah, how did you end up as a prisoner here again? My squad was ordered to retake the rot from Regala's rebels. We failed. Considering how much Regala seems to hate the Karja, I'm surprised her rebels let you live. You're right. I'd be dead if they knew. But few Tanaks remember who I once was. If you were brought here as a prisoner, how did you become Talanah? I knew it was only a matter of time before the Tanaks killed me and the others who were held captive. But one day, one of their soldiers stopped in front of my cell, asked how a woman had ended up fighting for the Mad Sun King. As he spoke, I realized he was once Karja. Fashav. I heard how he fell at the embassy. He deserved a better death than that. The other prisoners he condemned to death, but he convinced the Talanah to let me fight for my life. I won through blood and blade. I became Rataka and never looked back. You were willing to wear a disguise so that you could serve in the Karja army. Som Mulan. Do you miss being Karja at all? No. The Red Raids showed me there was no honor in fighting for the Karja. And when my comrades and I were brought here as prisoners, we knew no one would ever come for us. I would have, had I known. It's better this way. Beneath my Karja armor, I found I had the blood of a Talanah. Good for her, good for her, faktiskt. Hon följde sin dröm så. Och så dodgade hon en riktig bullet genom att sticka ifrån den där bajskorven. The way Amadis talked about your time together, I thought you'd still care about him. It was 5 years ago. I didn't abandon you. She has Before moved the on. battle, I tried to get Godiah to call off the attack, but of course, he didn't listen. I ended up killing him. Then he got what he deserved. I ran for the battlefield to find you. But you were already gone by the time I got there. I didn't know. But even if I did, I mourned you, and then I moved on. Japp. Okej, så hon var kär i honom också först då, så det var ömsesidigt ett tag. Men det var väl inte så viktigt för henne som det var för honom, I guess. Because she's a strong, independent woman. What will you do now? You've taken back the rot. My squad will ensure it stays that way. So this is it? After everything we've been through. Och meanwhile, This is Talanah in the goodbye. background. It has to be. Jag My tycker så place synd will om always be Talanah. here, and yours is back east. I'm sorry that you've suffered. You deserve better than how the last 5 years have treated you. I'll make sure you're granted safe passage out of the lowland. Consider it Nessa's final farewell. Jag tycker ändå det här sidouppdraget är väldigt välskrivet. At least now you know the truth. Somehow it hurts worse. You must think I'm an idiot. No, I just think you have a lot to figure out. I'll take you back east to the Sendem. After that, I don't know. Talanah, I understand. I'm sorry it came to this. Me too. Give me an Aloy a moment. Bra, skit i honom. Are you alright? To be honest, no. What's going to happen between you two? I'm not sure. He clearly has a lot more feelings to sort through. Skit i honom. And I won't be anyone's second choice. Det är I bra, want you to have nice. this. Bra For budskap. seeing this through with me. No hawk could ask for a better thrush. Or a better friend. Jag tycker så synd om henne. I guess this is it then. You're heading back east. I think I'll hang around Barren Light for a while before returning to Meridian. If you find yourself back that way, look for me there. I will. Safe travels, Talanah. Ja. Ja, så kan det vara. Maybe I should check in with her the next time I'm at Barren Light. Seems like she could use a shoulder to lean on. Poor thing. Jag kan relatera. Jaha, ofta de var kvar.
Alltså hon är kvar där. I know Amadis must be hurting. But sometimes a bone must be broken again so that it heals properly. Det är ett sätt att säga det på. The rebels have been targeting the lowland clan since the war began. But we won't let the rot fall into their hands again. May you always strike true. I know Amadis must be hurting. Ja, okej. But sometimes a bone must be broken again so that it heals properly. Our chief owes you his life. Oj. Oh, vad är det? Pelikan som flög. Okej. Walk with strength. Kan man döda dem? Nej. Jag vet, jag kunde inte låta bli. Ja, det var det här uppdraget då. Det var ju intressant. Väldigt relatable storymässigt som sagt. Och en av mina favoritsidouppdrag faktiskt, om jag ska vara ärlig. Och ändå är inte jag direkt ett fan av Talanah, men hon var ju med i Horizon Zero Dawn också. Men ja. Nej, men jag tyckte det var bra. No. Vad gör han? Äter någon himla... Vad är han äter? Köttbitar. Kyckling. Typiskt alla de här NPCs bara tjatar om hunting grounds hela tiden. Outlander. Först trodde jag att det var honom de åt då. För det var någon som var död där eller något. Fy! De står där och äter. En död kropp ligger där. Vad sjukt. The war might have gone against Regal, but this is the battle that counts. Kyckling. Eller så är det människor de äter. Som de har kokat här i gryta. Ja, men det var det uppdraget. Så här bryter jag. Bye!